Och därmed är det svenska ordförandeskapet invigt. Kungaparet är på plats, liksom EU-kommissionen, riksdagens talman, regeringen och även en förväntansfull allmänhet. Här på Skansen är vi vana vid att se folkdräkter av olika slag. Och vad passar väl bättre en kväll som denna, då vi hyllar just det svenska ordförandeskapet, en folkdans och knätofs. Thank you.
att hitta. Tusen tack Karl-Olof Berg och hans fantastiska dansare. Ja, det kanske är så här vi ser oss själva. Som personer med många identiteter, för vem har bara en. Samtidigt som vi är kollegor är vi ju barn, kanske även föräldrar. Vi kan vara både manliga och kvinnliga på en gång. Vi kan vara unga människor i en gammal människas kropp, eller precis tvärtom för den delen. Precis som vi kan vara småstadsbor eller storstadsbor så är vi nordbor och vi är europeer.